Uttalandena på Bibeltemplets hemsida om att homosexuella bör straffas med döden genom att hängas på pålar och att homosexualitet väller fram som en helvetesflod i samhället, det är hets mot folkgrupp. Det slog Stenungsunds tingsrätt fast i en dom 2005 och dömde Leif Liljeström, mannen bakom hemsidan, till 2 månaders fängelse. Dels för hets mot folkgrupp, men också för brott mot elektroniska anslagstavlor. Jag vill inte säga att det är en sträng dom, utan det är en markering att man godtar inte såna här uttalanden på internet eller i någon annan form heller. Liljeström överklagade domen som han ansåg byggde på en felaktig lagstiftning. Det är ju alltså en lag som har tillkommit för att fjäska med homolobbyn och populistiska skäl. I maj förra året sänkte hovrätten straffet till 1 månads fängelse. Liljeströms egna ord bedömdes inte som så allvarliga att de innebar hets mot folkgrupp. Däremot har andras inlägg på sidan varit oacceptabelt grova enligt hovrätten. Och eftersom Liljeström inte tagit bort inläggen så dömdes han för medhjälp till hets mot folkgrupp. Det är alltså mycket kraftfulla uttalanden mot homosexuella som innefattar att de ska spetsas på pålar på stadens torg och liknande propaganda för dödsstraff alltså mot homosexuella. Och det anser vi att gränsen är överskriden för vad som kan accepteras. Riksåklagaren förde ärendet vidare till Högsta domstolen. Idag kom domen. Åtalet ogillas, Liljeström frias. Visserligen är de torgförda uttalandena hets mot folkgrupp, men att citera och diskutera religiösa källor, det är inte straffbart. Och Liljeström uppfattade uttalandena som inlägg i en teologisk debatt. Samtidigt friade Högsta domstolen en nazistisk hemsida som kränkt både homosexuella och zigenare. Samma domare deltog i det beslutet. Och på Riksförbundet för sexuellt likaberättigande, RFSL, är man idag upprörda över domarna. Ja, alltså från RFSLs sida så undrar vi ju vad som ska hända nu. Hur går det med hets mot folkgrupp? Alltså, vart går gränsen? Vad anser Högsta domstolen är okej? Men det var inga eniga beslut i Högsta domstolen idag. Bara 3 av de 5 domarna ville fria de åtalade. Trots det så blir domen vägledande för andra domar i framtiden.